Vår nästa talare har tillsammans med sina kollegor gått igenom tusentals artiklar i stora databaser för att komma fram till det han ska säga nu. En lista med 8 punkter med förslag som spänner över ämnen som alla syftar till att förbättra framtidens naturvård. Varmt välkommen Thomas Ranius, säger jag nu, professor i naturvårdsbiologi vid SLU. Kan vi höra, jag ser dig, kan vi höra dig också? Ja, det hoppas jag. Ja. Det gick ju alldeles utmärkt. Vad härligt att du kan vara med oss. Mm. Så det här ska alltså handla om hur naturvården bör anpassas som svar på klimatförändringar enligt rekommendationer som forskare har gett. Och det vi har gjort det är att vi har sökt, vi har läst och vi har sammanfattat en stor mängd vetenskapliga sammanfattningsartiklar som på något sätt utmynnar i rekommendationer om anpassningar av naturvården med tanke på ett framtida ändrat klimat. Och det vi då har haft i åtanke det är vad kan vara relevant i jordbruks- och skogslandskap i de klimatzoner som förekommer i Sverige. Och ni kan se här att jag är 7 personer som har arbetat med detta. Det har varit väldigt omfattande material att läsa. Så det har varit mycket jobb för vissa av oss att ta oss igenom det här. Och det som jag kommer göra nu det är att jag kommer att sammanfatta de rekommendationer eller de kategorier av rekommendationer som har varit vanligast i litteraturen. Så det här var den vanligaste rekommendationen att öka landskapets konnektivitet. Men då ska man tänka på att ordet konnektivitet det kan ha lite olika betydelse i olika sammanhang. Så just när det gäller i förhållande till klimatförändringar så är det att få olika aspekter på konnektivitet som det handlar om. Så för det första så handlar det om en storskalig konnektivitet som handlar om spridningen genom landskap. Och anledningen till att det här är viktigt det är att man kan tänka sig att i framtida varmare klimat så kommer i vissa regioner så kommer livsmiljöer att bli olämpliga, arter kommer att försvinna från dessa regioner. Men samtidigt kan det finnas andra regioner någon annanstans där det uppstår lämpliga livsmiljöer. Men för att ta sig från det här första till den nya regionen kan det vara att arterna behöver tas genom landskap som är mer eller mindre ogästvänliga. Men genom att man då gör de här lite mindre ogästvänliga kan det alltså öka sannolikheten att de här arterna överlever. Men sen finns en annan typ av, och det här är en ny aspekt, det här har man inte tänkt på så mycket i naturvården eller haft anledning att tänka på hittills. Och det här är något nytt som man behöver tänka på just med tanke på klimatförändringar. Men sen finns en annan konnektivitet i en mindre skala som handlar om förmågan till återkolonisation när en art har försvunnit från ett område. Men det finns sådana som argumenterar för och det verkar rimligt att också den konnektiviteten kommer att bli viktigare i ett framtida under i framtiden och det beror på att vi kan tänka oss att det blir mer extremväder, bränder till exempel som gör att utdöende risken för arter kommer att öka och därför kommer potentialen för återkolonisation att bli större. Och det här är någonting som, men det här är någonting som vi är lite mer vana vid att hantera i naturvården sedan längre tid. Så konnektiviteten handlar i båda fallen handlar dels om den rumsliga fördelningen av områden med hög kvalitet eller ja, reservat kanske. Och då kan man ju säga att när det gäller den här mindre skalan då är det viktigt att de är aggregerade, att de här områdena är nära varandra. Men när det gäller spridningen genom landskap då är det lite annorlunda. Det är ju snarare så att man skulle behöva någon sorts hoppstenar så, i någon sorts längsriktning som arter kan ta sig igenom. Men en annan aspekt är hur det ser ut i det här omgivande landskapet. Där kan man ju säga i vilket fall som helst att det är bra med ökad heterogenitet gör att det kommer att vara fler arter så här generellt sett som kan ta sig igenom ett landskap. En annan aspekt som kommer upp väldigt ofta är att man ska öka heterogeniteten och det gäller speciellt beträffande mikroklimatet. Och man talar mycket om mikroklimatiska refugier och det är sådana platser där klimatet eller temperaturen varierar väldigt mycket inom ett kort avstånd. Så det gör att om en art ska gå från ett varmare till kallare förhållanden så behöver den inte ta sig så lång bit för att hitta de här lite kallare platserna. Så då vill man
dels skapa naturreservat där man har, som består av mikroklimatiska refuger. Det är också önskvärt med sådana landskap där det förekommer en mikroklimatisk heterogenitet. Och här finns det en kunskapslucka. Vi har inte mätt mikroklimatet så ofta, känner inte till riktigt hur mycket det varierar till exempel inom våra naturreservat. Man kan ju säga så här lite som tumregel att topografin har stor betydelse. Att om man har ett mer kuperat landskap så kommer det att finnas mer förutsättningar. De kommer bättre att fungera som refuger. Om man har mer variation, att det blir ekotoner med slutna och mer öppen vegetation, så kan det också utgöra refuger i en liten skala. Och det är sådana naturtyper som man ska inrikta sig mer mot. Vi kommer att behöva lära oss att hantera livsmiljöer som är mer föränderliga än vad de är idag. Och livsmiljöerna kommer att bli föränderliga dels på grund av att det blir mer katastrofer, mer bränder, torka, stormar kanske. Men det är också så att föränderligheten består också av ett mer långsiktigt skifte, att man kan gå från en naturtyp till en annan i olika regioner på grund av klimatförändringar. Och det här kan man ju hantera på två olika sätt. Dels kan det vara en anpassning, att man börjar inrätta inte bara permanenta utan också tillfälliga reservat, som kan vara någonting som att man alltså tillfälligt bevarar livsmiljöer som uppstår och som blir viktiga i vissa situationer. Och då är det framförallt arter och livsmiljöer som tillhör de tidiga successionsstadierna som man kan bevara på det här sättet. Man kan också behöva motverka de här effekterna. Och då handlar det om att man i ökad utsträckning ska upprätthålla kontinuiteten. Det beror på att generellt sett så kommer det att uppstå en ökad brist på områden med lång kontinuitet. Så därför kommer det vara desto viktigare att man bevarar sådana här områden där de fortfarande finns kvar. Och det gynnar ju framförallt då sådana arter och livsmiljöer som är knutna till sena successionsstadier. Det talas mycket om att man ska motverka habitatförstörelse. Det vanligaste det handlar om då är att man ska minska risken för okontrollerade bränder. Det handlar om att man ska motverka konsekvenserna av att havsnivån höjs. Det kan till exempel i fallet vara att man kan skapa barriärer på något sätt rent fysiskt, eller man kan restaurera våtmarker längs kusterna. En del argumenterar för att man måste skydda stora områden. Och det här är en gammal diskussion inom naturvården. Ska vi bevara få stora reservat eller många små? Och klimatförändringar, de ger ju nya argument då för att man ska inrikta sig på stora reservat. Och en aspekt där är att när livsmiljön förändras mer, då kommer den utdöende risken för arterna att bli större. Och då kan man kompensera för det genom att ha större reservat. Det kan också vara så att man får tydligare kanteffekter på grund av extrema väderförhållanden till exempel, eller att man får mer resistenta miljöer mot klimatförändringarnas effekter om i större reservat snarare än i mindre. Å andra sidan så nämnde jag tidigare med kognitivitet, och där står ju inte uttalat i litteraturen, men där är ju lite intrycket jag får att det är underförstått att det egentligen handlar mycket om att man vill bevara, att man vill skapa hoppstenar som egentligen snarare kanske är många små reservat. Så här finns det ju någon sorts motsättning, att det är lite olika. Egentligen behöver man väl ha både och, är väl egentligen det som man delar utmynnar i det här sammanhanget. Men att det är svårt att prioritera, det är mycket som man ska prioritera samtidigt här, så det kan bli lite motsägelsefullt. Det framhölls ofta att vi ska skydda områden som blir viktiga i framtiden. Och generellt sett kan man ju säga att med ett varmare klimat så kommer reservat som är på högre höjd och närmare polerna att vara mer värdefulla än vad de är idag. Om man ser i ett svenskt perspektiv, inom Sveriges gränser, kan man ju säga att sådana fjällskogar som man kanske uppfattar inte har så unika naturvärden idag kommer att vara relativt sett viktigare i framtiden. Man kan också se det i ett europeiskt perspektiv, så kan man säga att generellt sett att all natur i Sverige kommer att bli mer värdefull i samband med, eller att vi kommer att få relativt större ansvar för fler arter när de kanske försvinner då i Sydeuropa, samtidigt som det är fler arter som har möjlighet att överleva i Sverige när vi får ett varmare klimat. Så det var liksom mer tumregeln, men sen kan man också göra mer precisa förutsägelser av arters förekomstmönster givet framtida klimatförhållanden.
Och sen kan man använda om förutsägarna så att anpassa reservaten efter det. Men det kräver ju mer specifik kunskap och analys som man inte har gjort på så många håll. Restaurering nämns ofta. Framförallt framhålls då strandzoner och våtmarker, brandanpassade skogsmiljöer. Det diskuteras en del det här att när man restaurerar i framtiden så kommer man kanske snarare få bli inriktad på att restaurera funktionen i naturen. Man kanske inte alltid kommer att kunna bevara eller få tillbaka de arter man en gång fick eller en gång hade när klimatet var annorlunda. Man bör ändra skötseln i produktionssystemet. Det här är egentligen inget nytt utan sånt som man brukar påstå inom naturvården, att man bör minska intensiteten inom jordbruk och skogsbruk. Men det här blir nya argument då, till exempel inom skogsbruket så finns det ju en ökad risk då om man har likåldrighet och bara ett enda träslag om förhållandena förändras. Medan man har större chans att i alla fall vissa träslag som kommer att trivas även i framtida förhållanden om man har flera olika träslag i skogen. Och sammanfattningsvis så kan man ju fråga sig hur mycket annorlunda bör framtidens naturvård bli? Och det första man kan säga det är väl att det här blir ju ytterligare en stressfaktor för den biologiska mångfalden. Så att om allt annat är lika men klimatet förändras och man har liksom samma, vad ska jag säga, man har samma mål för naturvården så kommer man att behöva göra mer i ljuset av klimatförändringar än om det inte fanns några klimatförändringar. Och som ni märkte så var en del rekommendationer här, det handlar ju om att man gör mer av vissa saker som man redan håller på med och det är ganska goda nyheter för det innebär att antagligen har vi redan kunskap och ungefär hur man ska göra det här, medan andra är mer klimatspecifika och nya då, det här med mikroklimatet, refuger och hur man ska anpassa sig till vad som är bra i framtiden. Där krävs det också mer kunskap och mer forskning för att vi ska förstå mer precis hur det egentligen ska gå till, mer konkret. Så det var vad jag hade att säga. Så tack så mycket för att ni lyssnade. Stort tack Thomas Ranius. Nu kan jag också säga att jag vill att du stannar kvar Thomas, för nu börjar också frågestunden med dig. Du som tittar får gärna ställa dina frågor till Thomas. Den frågeslussen är öppen. En fråga som jag har till dig Thomas, det är att du i likhet med många andra, och nu vill jag vara lite jobbig, säger ju att fler måste göra mer. Men om jag ställer frågan tillbaka till dig, vem kan göra vad snabbast för att man faktiskt ska kunna se en effekt i närtid? Finns det något svar på den frågan? Utöver svaren om samverkan, dialog mellan parterna? Det vet jag inte, men om man ska göra någonting snabbt så skulle jag ju föreslå att man inriktar sig egentligen på att göra ungefär det man redan gör fast mer, att man inte så mycket koncentrera sig på just de här mer okända framtiderna, utan eftersom det ändå så på något sätt är det liksom summan av alla stressfaktorer som är det som påverkar hur det blir för floran och faunan i framtiden. Och då finns det saker som vi vet att vi kan göra idag och som fungerar, som vi kan göra mer. Och sen kan man faktiskt vänta något lite med sådana saker där det finns stora osäkerheter. Och vilken form av åtgärd tycker du ger bäst effekt av det som du själv har, som ligger inom ditt område? Ja, generellt sett så är det väl att skapa mer större reservat och när det gäller konitet att öka heterogeniteten i landskapet. Vi har också fått in frågor från publiken. Mark, hur lyder den första? Den första frågan som vi kan ta, det bygger egentligen vidare på det du har presenterat så här långt. Och den här typen av åtgärder är ju något som presenteras ibland som något som behöver göras. Men vi saknar en analys över hur det där förhåller sig till befintliga regelverk och befintlig politik. Och så ser du framför dig att man skulle kunna ha ett tvärvetenskapligt angreppssätt så att man kan ta nästa steg också, att det här behöver göras och
det är så här det skulle kunna gå till? Ja, absolut. Det skulle man kunna göra. Vi pressar dig på konkreta förslag nu. Nej, men det man kan säga om det här, det är ju att nu har jag tagit liksom en rekommendation i taget, och det som jag tänker att man mest skulle önska sig, det är någon sorts, att man mer har någon sorts fallstudier, att man har mer konkreta landskap och ser vad är det för någon sorts kombination av det här som man skulle kunna göra, och vad är det som kan uppnå, vad är det man kan göra tillsammans, eller att man skulle diskutera med avnämare till exempel, vad är det man faktiskt redan gör idag och vad är det som man skulle kunna göra mer i framtiden, och vad är det som är liksom i linje med andra trender i jordbruk och skogsbruk, och vad är det finns uppenbara konflikter och hur kan man lösa sådana konflikter. Så ja, absolut, någon sorts tvärvetenskapligt angreppssätt, eller kanske framförallt någon sorts ett angreppssätt där man blandar in aktörer som är intresserade av hur man sköter landskap i framtiden. Mark? Ja, vi har fått in en fråga från någon som tyckte att vi pratade lite mycket om reservat. Kan du säga lite mer om vardagslandskapet också? Ja, just det. Jag pratade om... jag kallar ju de här områdena med högre naturvärden för reservat. Det finns ju många sådana områden som inte är skyddade som reservat i och för sig. Så det kanske var lite felformulerat så. Men i vardagslandskapet så... Ja, men det är väldigt mycket av det här som egentligen är relevant i vardagslandskapet. Jag tänker på det här med refugier, alltså att man ska ha en stor variation i mikroklimatet. Det kan man ju få på olika sätt i brukade skogslandskap och i produktionslandskap för jordbruk och skogsbruk till exempel. Och även spridningskorridorer. Det är absolut möjligt, eller absolut synnerligen relevant även i produktionslandskap och vardagslandskap. Stort tack, Thomas. Har vi någon mer fråga från publiken? Mark? Ja, här är det någon som vill lära sig av det vi gör just nu. Har du några tips på hur vi ska följa upp nuvarande och framtida naturvårdsinsatser och hur vi kan lägga upp en sån här utvärdering? Mitt bästa svar det jag kommer att tänka på just nu är att imorgon då kan vi faktiskt ha sessioner där jag kommer att diskutera med praktiker eller med deltagare om vad det är för åtgärder som man gör idag, vad man skulle behöva göra mer av och vad det finns för hinder för det. Så jag kan tänka mig att jag tror jag nästan vill passa lite på den frågan idag och hoppas att för de som är med imorgon kommer jag förhoppningsvis att ha lite bättre svar efter de diskussionerna. Då får vi vänta på något gott då. För den här konferensen har ju inte bara en utan också två dagar. Så att det låter ju bra det att vi kan återkomma till den frågan. Vi har utrymme för någon fråga till. När du definierar dina framtidsstudier, vad är tidsperspektivet du tänker på? Är det 10 år, 20, 50? Ja, just det. Vi tänkte på att det ska vara åtgärder som man kan göra inom en generation, så här inom 30 år ungefär. Och sen kan det få konsekvenser för biologiska mångfalden långt i framtiden. Det var det vi hade i åtanke, men sen i praktiken, så som folk har skrivit artiklarna, så går det inte riktigt att... Det blir lite luddigt det där. Det går liksom inte utläsa riktigt vad författarna tänkt sig för tidsperspektivet. Men det var två vi tänkte i alla fall. Det var ett kort fråga och ett kort svar. Finns det några fler frågor? Ja, vi har en fråga om grön infrastruktur. Kan ett väl utfört arbete med grön infrastruktur ersätta stora reservat? Det kan nog... i viss mån så kan de ju komplettera varandra. Ja. Men ersätta... Ja. Nej, man kan ju inte helt ersätta. Man kommer behöva ha stora reservat också. Men klart att behovet av stora reservat blir ingen lite mindre om man har mer...
större kvantitet och mer... Ursäkta Thomas, nu får du får nästan ta om svaret på den frågan en gång till, för nu försvann ditt ljud för ett ögonblick. Så om jag får besvära om att du svarar på frågan en gång till, tack så mycket. Ja just det, så att det går inte alls helt att ersätta stora reservat, för det kommer att finnas arter som absolut behöver de stora reservaten också. Men i viss mån är det väl så att om man har en väl fungerande grön infrastruktur med mycket olika strukturer som är värdefull för biologisk mångfald lite varstans i landskapet, så kommer det minska behovet av stora reservat. Man kommer inte behöva öka dem lika mycket, nej. Och det beror på att då kan man få en ökad konvertitet, en ökad, det kommer att vara lättare för arter att sprida sig in i både i mindre och större reservat i ett sådant landskap. Ja. Så att i viss mån så kan det, vad ska man säga, komplettera varandra, så att gör man mer av det ena så kan det minska lite behovet av det andra. Ja. Mm. Toppen. Det finns utrymme för fler frågor, Mark. Varsågod. Ja, en fråga är, har ni hittat några motsättningar mellan åtgärder som gynnar biologisk mångfald och åtgärder som man vidtar för att motverka klimateffekten i ekosystem? Klimateffekten, ja, det beror på vad man menar. Det finns ju, alltså man försöker motverka klimatförändringar till exempel genom att använda biobränsle i högre utsträckning, och där finns det ju en motsättning att om man tar ut stubbar till exempel storskaligt efter slutavverkning i skogen, så drabbar det dödvildslevande arter i skogen. Jag vet inte riktigt vad jag såg och tänkte, men så där finns det absolut en motsättning gör åtgärder för att motverka klimat. Det kan i sig, det är en indirekt effekt av klimatförändringar. Både att man kommer att göra saker för att motverka klimatförändringar, och man kommer också att anpassa sig till klimatförändringar på olika sätt genom att man odlar andra grödor, att man kanske har mer främmande träslag, man kanske får kortare omloppstid i skogsbruket till exempel. Så att det finns både, vi har både beaktat de mer direkta effekterna att temperatur och nederbörd ändras, och de här indirekta effekterna som förstås är väldigt svåra att förutsäga hur människor kommer att svara på att klimatet förändras. Stort tack Thomas. En sista fråga. Oj, kan vi förkovra oss? Då får jag välja här. Ja, då måste du välja. Vi har en väldigt initierad publik, det är vi väldigt tacksamma för. Ja, verkligen. Det enda delikata problemet är att man måste välja. Precis, och då tar vi den här frågan, hur man ska tänka när det gäller buffertzoner och skyddade områden. Är det något som ni har tittat på? Det är många som nämner det, ja. Så att jag vill lite, när jag säger att det är större reservat, så det är en hel del där som just talar om att det ska vara, behövs mer större buffertzoner, ja. Eller att det behövs buffertzoner som saknas idag. Det kan till exempel bero på att det kommer att mer störningar i form av stormar som fäller träden i kanten, eller att det är bränder som går ut i kanten, och att man bevarar det lättare. Det kommer att större behov av buffertzoner som verkligen bevarar, så att säga, kärnan i reservatet, om man får mer sådana katastrofhändelser i ett nytt klimat. Så det förekommer ofta i litteraturen, ja. Thomas Ranius, professor i naturvårdsbiologi vid SLU. Stort tack för att du deltog i frågestunden och för din dragning. Och lycka till imorgon. Tack så mycket.